Hej och hjärtligt välkomna, Peter S heter jag och du heter Johan Pettersson. Hej allihopa! Hej, trevligt. Idag så ska vi jämföra nya Volvo EX60 med klassikern XC60. Och anledningen att det är just Johan Pettersson, vissa kanske känner igen honom, vissa kanske inte gör det. Det är ju att dels är det din XC60, du har gjort innehåll med den på din egna YouTube-kanal. Stämmer. Johan är ju också den här sfärens säljare. Det stämmer det också. Så det är lite tack vare dig att vi överhuvudtaget kan göra dessa videorna. Och jag tänker så här, innan vi drar igång och börjar titta lite närmare på vad som är skillnaden mellan de här bilarna, så ska ju Peter såklart ha lite ord från hans sponsorer. Inslaget presenteras i samarbete med Charge Amps, prisbelönta laddboxar i skandinavisk design för hemmet, bostadsrättsföreningen och företaget. Just nu med 2 års kostnadsfri laddassistans vid köp av ny laddbox. Vi börjar med att prata om design och form. På XC60 så har vi en längd på 4,71 och en höjd på 1,66. Och markfrigången, ja, den ligger på 21,5 cm ungefär. Men just den här bilen, den har luftfjädring, så det kan man ju justera då ungefär 4-5 cm i respektive höjd. Medan EX60 den är lite längre med sina 4,8 meter. Däremot är den inte riktigt lika hög. Den är 1,64 meter hög. Markfrigången är därmed lägre. Den är 17,8 centimeter. Givet då att det finns, eller kommer komma en EX60 Cross Country med luftfjädring som både är högre som standard men som också går att höja ännu mer. Utseendemässigt då. Vi har det nya, moderna Volvo, ska vi kalla det det? Ja, det tycker jag. Och vi har det klassiska Volvo. Ja. Vi kan ju lägga till att båda bilarna är tillverkade i Torslanda. Ja. Din är designad av en legendarisk designchef Thomas Ingela. Ja. Som sen gick till Polestar och som nu är tillbaka till Volvo och ska designa framtida Volvo-bilar också. Härligt. Om vi köper en XC60 idag så är det ju en annan nos. Det är lite annan grill på den. Du får mer av de här diagonala linjerna på den. Det här är generationen faktiskt innan den. Så då har man mera de här pluttarna som jag brukar säga. Det här är ju också någonting som vi då finns massor med begagnat av. Ja. Som ser ut som din. När det kommer till ljussignatur och så vidare. Tors Hammare har du ju. Ja, stämmer. Det introducerades med den här, inte den här bilen men den här bilgenerationen. Och sen så har du halv- och helljus under till. Och det är adaptivt och så naturligtvis. Stämmer. Ja. Medans på EX60 så är det för första gången uppdelat. Så vi har varseljusen i form av Tors Hammare. Men sen så är det hel- och halvljus längre ner. Och på EX60 finns det också 2 varianter. Den som ingår i plus, den är adaptiv så den känner av mot trafiken och bländar av. Men så finns också pixel-LED-strålkastarna som är mycket mer högupplösta. Och så funkar även bra på motorväg. Vi bländar inga lastbilschaufförer och sådär. Jag måste säga att jag tycker det är 2 väldigt korrekt utförda designer. Vi har en tidlös klassiker, vi har det nya moderna Volvo. För mig är det egentligen ingenting som är bättre än det andra. Jag är glad att elbilarna ser ut som de gör. Samtidigt är jag glad att den såg ut som de gjorde. Ja. Alltså min känsla för det här med när vi pratar just den här bilmodellerna, för det är 2 olika, även om i min hjärna tänker jag lite att det här är evolutionen och sådär. Så är ju EX60s design kanske den mest läckra när vi pratar elbilar tycker jag. Men om man skulle jämföra och vara tvungen att välja en vinnare så är jag nog lite biased och lite mer svag för den här klassiska. Utöver då att elbilen är mer strömlinjeformad fram så finns det en annan sak. XC60 känns ju som en Volvo SUV. För EX60 det är ju nästan lite kombikänsla, va? Ja, hög kombi. Jag får lite sådär höjd V90-feeling nästan när jag tittar på den. Och det är också en modell som jag är lite svag för. Ja, jag tror att mycket handlar om att när denna togs fram var det inte säkert att man skulle göra lite lägre bilar framöver. Nu kommer Volvo göra det. Det liksom kan man läsa mellan raderna och plattformen stödjer så att man kan liksom få ner benen längre ner och så. Ja. Så jag tror att detta handlar om att försöka få med alla kunder. Både gamla XC60-kunder men också de som vill ha lite kombi. XC60 som den då skulle vara den nutida klassiken. Här tycker jag att det börjar bli lite Volvo-bulligt tråkigt. Jag känner mer så här, det här är vad man förväntar sig på något sätt. För så här har ju Volvo sett ut så länge. Ja. Så det är ju högst förväntat att så här ser häcken ut på en Volvo.
Medans då EX60, här lyckas de ju kombinera. Nästan jag skulle säga att vi går tillbaka en generation. Vi är nästan lite delvis 850-känsla. Samtidigt som det är det här moderna formspråket. Men det är ju en ny syn på motorvägen. Ja, alltså jag uppskattar ju på något sätt att man det här med häcken på elbilar, det är verkligen med vattendelare så tycker jag. Men här är ganska tvär design. Så du säger 850 gör sig lite påmind. Men smakfullt gjort ändå av Volvo måste jag säga. Och när det kommer till designen på EX60, Peter, så finns det en elefant i rummet. Ja, det gör det. Och det skulle jag vilja veta lite grann om vad du tycker om den där. Och du har ju kört den här ett tag nu. Jag pratar ju såklart om handtagen. De är nice. Det finns en naturlig känsla av att öppna på det här sättet. Och jag vet det var första gången man ser i den filmen att jag liksom söker efter. Men sen när man väl har dem där eller lärt sig det så är det naturligt. Det här är någonting som kommer i fler bilar. BMW iX5 eller X5 om det inte är el. Och även kommande Audi A2 e-tron. Så att det här är ju någonting som någon har kommit på i branschen. Som inte bara är Volvo. Om det är någon som följer efter eller om det är faktiskt något som har presenterats från underleverantörs håll, det har jag ingen aning om. Men det handlar ju om aerodynamiken. Jag förstår. Men man tillhör ju lite mer det klassiska gardet här. Jämfört då med den traditionella designen som vi vet inte fryser fast till vintern i alla fall, så är ju den väl beprövad och fungerar. Det är ju sen gammalt. Och det ska sägas att Volvo, de garanterar att det här funkar i vinter. De har testat, dubbeltestat, trippeltestat säkert 10 gånger. Hur säger man det? 10 gånger testat. Men det finns för vintern. Men det finns ju någonting med dessa också som skapar trygghet. Här finns det ändå en grej med att kunna stoppa in den. Om det skulle vara några problem. Drivlina, vi har elektrisk jämfört med hybrid. Det var med en rejäl motorhuvud, Johan. Våra motorer på elbilarna sitter ju på hjulen. Och först har vi då P6 som är bakhjulsdriven. Och då är det 275 kilowatt. Nu när vi har en plug-in hybrid med oss så ska vi också prata hästkrafter. Och då, det är nästan enda gången man bara kan lägga till 100. För det är alltså 374 hästkrafter motsvarar det. Till det så har vi 2 fyrhjulsdrivna varianter. En på 375 kilowatt. Det är för övrigt 510 hästkrafter. Den heter P10. Sen så har vi en som heter P12. Den är 500 kilowatt. Det är 680 hästkrafter. Nu börjar vi prata racerbilar på riktigt, men kanske inte riktigt det som är syftet. I dessa varianter så har vi då ett batteri på 80 kilowattimmar för instegsvarianten, 91 kilowattimmar för P10, det vill säga den fyrhjulsdrivna. Och sen på den stora balunsen P12, den som har mest motoreffekt, får också störst batteri med 112 kilowattimmar. Vilket för övrigt har en elektrisk räckvidd på nästan 80 mil. Ja, och XC60 den säljs egentligen idag bara i 2 varianter. Det är T6 AVD och T8 AVD. Det här som vi står framför just nu är en T6 AVD. Den har alltså en total motoreffekt på 355 hästkrafter, vilket översatt till elbilsspråk är ungefär 247 kilowatt. Medan T8 har en total effekt på 406 hästkrafter eller då 299 kilowattimmar. Det som ska nämnas när vi pratar om drivlinorna är att på de här modellerna så är framhjulen, de drivs av bensinmotorn och bakhjulen utav en elektrisk bakaxel. Och den bakaxeln i sig, den står för 156 hästar utav de här totala antalet hästkrafterna på de här drivlinorna. Och batteriet på XC60 det är på 19 kilowattimmar och är faktiskt lite fiffigt placerat i kardantunneln här. Snarare än i bagageluckan där väldigt många andra tillverkare placerar sitt hybridbatteri. Så när det kommer till motoreffekt så vinner ju elbilen med råge. Men räckvidden så är det inte riktigt lika samma historia där. Utan vi har 61 mil på instegsvarianten P6. VLTP, alltså den teoretiska räckvidden som vi jämför med. Sen är det 66 på P10 mellanvarianten och så är det då 81 på P12.
I praktiken i vardagen, ja, kör du runt i normala hastigheter så här i de här graderna när det är 20-25 grader, ja, men då hamnar du där. Tänk dig att köra runt på Gotland en sommar, ja, men då hamnar du på den räckvidden. Men om vi ligger på motorväg nu på i alla fall sommaren, då skulle jag kanske säga att vi landar på 40 mil på instegsvarianten, 45 på mellanvarianten och upp till 50 mil då upp till 120 km i timmen pratar vi om här nu. Den ligger där någonstans strax under 2 kWh per mil om jag ligger i 110 och strax över om jag ligger i 120 på vår EX60. Drar vi ner till autobahn och kör lite snabbare än så, ja, då är det helt andra siffror naturligtvis. I och med att XC60 är en hybrid så har den ju både en bensinmotor som sagt och en elmotor. Så på ren el så kommer man ungefär 8 mil på den här. Någonstans mellan 7 och 9 brukar man snacka om. Men jag skulle säga i snitt 8 mil på fulladdad batteri. Det är ganska optimala förhållanden på den här T6an. Slår man sen över och bara kör på bensin, då ligger den på mellan 0,7 till 0,9 lite grann beroende på hur tung man är på foten egentligen. Och då på en full tank som är cirka 71 liter på den här bilen så kommer man någonstans då mellan 80 och 100 mil. Glöm inte att du måste vara vikingalång för att stänga den här motorhuven på. Men Johan, hur är det med laddning? Ja, det är en lite sorgligare historia faktiskt. Hybriden, till skillnad från elbilarna, lider ju av långsam laddning. Oh. Och här är det bara AC-laddning. Det är 16 ampere, tvåfas. Det tar ungefär 3 timmar att ladda den här fullt då, 0-100. Ladda hemma då? Ja. För EX60, här pratar vi laddning av modell snabbare. Dels 22 kW hemma. Men det är ju ingen som använder det. Det är ingen som har trefas i 32 ampere. Så det är 11 kW för vanliga människor. Ja. Men utan när vi snabbladdar då är det 10-80% på 16 minuter. Ja. Och det är verkligen 16 minuter också. Till det har vi Vehicle to Load så vi kan få ut ett vanligt apparatkabelutttag via adapter. Vi får köpa till den. Och vi har Vehicle to Home, Vehicle to Grid via Volvos egna laddbox. Men när standarden är klar för det så kommer det fungera med alla kompatibla laddboxar och förhoppningsvis även DC-laddare om ni har sådana hemma. När det gäller hur mycket bråte vi kan släpa med oss, det vill säga lastvolym i XC60, så är den som följer. Upp till stolarna som man brukar snacka om så har vi ju faktiskt 468 liter här då fram till baksätet. Och ska man då lasta hela vägen upp till taket, ja då har man 598 liter. Fäller vi sen i kull allt och bara maxar, ja då pratar man ju alltså om en total lastvolym på 1528 liter. Och det är inte så pjåkigt. På EX60 har vi 523 liter upp till hatthyllenivå. Men det är hela 634 liter upp till taket. Men det är inte så att själva huvudutrymmet är större än XC60. Det är bara att vi kan ju lasta ner på den elbilen. Och detta utrymmet det är alltså med detta utrymmet medräknat. Smart faktiskt. Smartaste lastutrymmet jag varit med om det är att vi har det delat på detta sättet. Så även om vi har väskor som tar all plats så kan vi alltså upp och ner bara en liten del. Fäller vi sätena. Och det brukar gå snabbare än så faktiskt. Det är någonting med dem. Men ja, då är det strax under 1000 liter upp till hatthyllenivå rakt igenom. Medans upp till taket så är det strax under 1650 liter. Vi har ju en dragvikt på denna bil också. Och då den bakhjulsdrivna den har 2000 kilo. Medan de fyrhjulsdrivna då är det 2400 kilo. Medan på XC60 så är dragkroken semi-elektrisk. Vilket gör att man måste klicka fast den. Och på den här så får vi dra 2250 kilo. Vad har du på taket då? Jo, där får man ju lasta 100 kilo på de här ganska stygga railsen. Och 100 kilo det gäller ju även på EX60. Men då är det inte den typen av rails utan vi får stoppa ner lastbågarna ner i taket via dessa luckor. Båda ganska storväxta. Du har längden, jag har bredden. Och vi har ett baksäte att hantera. Just det. Herregud Johan. Ja, hur lång är du Johan? 193 centimeter och det där ser lite halvstyvt ut för dig Peter att få plats. Fast det är ändå imponerande. Jag är 1,86 och ganska stor också så att det är ju en mellansuv. Så... Ja, man kan inte förvänta sig så mycket mer. Men ändå, jag sitter ju bakom en 160 centimeter lång flickvän. Ja,
jag får plats riktigt trevligt på sommaren. Det blir inte så varmt. Fördelen med elbil är att vi kan använda utrymmena lite bättre. Visa. Det ska bli spännande att få sätta sig i EX60s baksäte för första gången. Ja, och jag sätter mig nu. Vi har ställt in så att jag sitter bakom dig. Och genast är det ju inga problem att sitta bakom dig. Och anledningen till att det är mycket mer plats, det är att distansen mellan hjulhusen det är 10 cm längre på den här bilen. Sen är det faktiskt så, jag vet inte om du känner det, men det är kortare dynor. Ja, men det känns ju annorlunda. Men jag har svårt att riktigt ta på vad det är för någonting. Nu har vi också det här ryggstödet lite längre bak. Och jag är ju en lång kille. Men jag får ju fortfarande plats här inne. Den här känns ju mycket mer rymlig än XC60. Och kolla upp också. Ja, här har ju jag en hel näve utan problem. Ja, visst. Upp till glastaket. Och däremot så saknas en sak. Och det är kurvantagen i denna bilen. Jag förstår det inte alls. Det är liksom, det här är en bil för människor som gillar att hålla här. Särskilt med de höga effekterna som du kan få på. Exakt. Nej, men jag tycker i alla fall summa summarum man sitter mycket rympligare faktiskt i baksätet på EX60. En annan sak är ju, det här är jätteljust och fint. Ja. Fast det kommer bli smutsigt. Nej, precis. Jag frågade dig här off-camera. Hade du valt vit inredning, Peter? Nej, det hade inte jag heller gjort. Men det ser ju jävligt coolt ut. Det gör det. Så länge det är rent. Och med det sagt så hoppar vi in i framsätet. Ja, på insidan av XC60 så är det ju sig likt. Så här har det ju sett ut i många år får man ändå säga. Just den här versionen, T6 från 2024, det är inte den senaste generationen. Det finns ju faktiskt en till generation. Men det som har hänt i stort på det är att man har fått en lite större infotainmentskärm. Lite förändrat kring den trådlösa laddningen och sånt. Annars är den här Ultimate-utrustad hette det på den tiden. Numera heter det Ultra. Så att man har då den här schyssta Orrefors växelväljaren och Bowers & Wilkins ljudsystemet som vi kanske kan prata lite mer om senare. För det är någonting värt att snacka om. Det här tror jag många gillar och jag tror många kommer sakna det när vi går in i de nya elbilarna. För EX60 det liknar ju ingenting annat vi har sett från Volvo, inte ens de andra elbilarna. Nej. Utan det är mycket luftigt får vi säga. Det är helt andra material. Och vi har då en liggande skärm för första gången i en Volvo. Vilket jag tycker föredrar. Vi har en förarskärm som liksom extra knäcker som heads-up-display. Också. Så det är där långt framme. Just för att kunna ha den förarskärmen så måste vi ha en lite mindre ratt. Så ratten ser lite mindre ut. Ja, den är ju lite speciell. Men jag tycker ändå att designfilosofin finns kvar mellan bilarna. Med färger och att man har lite så här glasdetaljer. Också en ultragrej den, kristallen där. Ja. Precis, det blir liksom så här. Vi har Orrefors växelväljaren i XC60. Det får bli en Orrefors volymreglage i EX60. Men jag tycker mycket är faktiskt, man ser ju ändå att linjer och filosofi översätts mellan bilarna. Även om det här är ännu mer avskalat än vad vi kanske såg i XC60. Vi saknar handskfack medans vi då har ett i mitten istället. Till det så kan vi dra ut denna som funkar både som förvaring men också då kaffe och vatten eller läsk eller vad det kan vara som vi har i den. Även i denna bilen, EX60 Ultra, så ingår Bowers & Wilkins. Det går inte att köpa lös som en egen del i EX60 utan köper vi Ultra så får vi fina Bowers & Wilkins-system. Hur tror du det ser ut under huven då, Johan, på en bil som inte har någon motor här? Ja, förmodligen så har du lite extra lastutrymme i form av en frunk, hoppas jag. Det är inte självklart. Nej, men man hoppas ju det. Ja, det var en frunk. Vad använder man egentligen, du som är elbilsexpert och har sett frunkar i alla dess former? Allt som är smutsigt. Laddkablar och vi använder det. Behöver ha med oss det. Just snabbladdare är ju alltid inkopplat till laddarna. Men om vi vill ladda på några vänner som inte har laddkabel eller vad det nu kan vara så har vi laddkabeln där. Det kan vara tvättvårdsprodukter. Får ju plats en spann här ju till skillnad mot de flesta andra frunkar. Och även har man lastat fullt där bak. Då vet jag skulle på semester och vi hade lastat allting och det enda som var kvar och lasta in som inte fick plats någonstans det var ju Mockamastern. Och den är här naturligt. Vi svammar lite Skånerost på det. Jag är väldigt nyfiken, Peter, på jämförelsen i teknik mellan den gamla goda XC60 jämfört med EX60 och vad som har hänt med appar och det tekniska. Och här är ju funktionerna nästan identiska. Du kan låsa upp och låsa bilen. Ja, alltså
Jag har allt grundläggande som jag känner att jag behöver. Det är väl egentligen bara... Alltså jag har ju klimat, jag har värme, alltså både få kallt och kan få varmt. Jag kan se hur mycket räckvidd jag har, allt det här som man förväntar sig att man ska kunna få av en app. För det är ju fördelen med att ha ett batteri i bilen också, även om den går mycket på bensin. Ja. Så har du möjlighet att skapa kyla. Ja. Annars förvärme via traditionella dieselbrännaren har du ju inte i sig. Men den är ju klassiker. Men här går det alltså... Men den kör både kall luft och varm luft via batteriet. Även om det inte är ett så stort batteri så klarar den av det. Och det tycker jag är väldigt bekvämt. Och det är gott att kunna styra det via appen samtidigt som man kan se var man parkerar och allt sånt där som man förväntas. Men det finns ju några grejer som jag vet att du har. Jajamensan. Det är egentligen inte Volvo-appen, även om du kan lösa det igenom. Men det räcker med att komma nära bilen. Så öppnas den upp. Och detta sker ju då via den digitala nyckeln som jag har i mobiltelefonen. Och jag behöver alltså inte låsa upp mobilen eller någonting. Däremot så har jag den då i Apple plånbok. Och det funkar med iPhone, det funkar med nyare Samsung Galaxy och nyare Pixel-telefoner. Vill vi inte ha den här närhetsgrejen eller vi inte har en kompatibel telefon, då kan vi dels stänga av närhetssensorn. Eller så kan vi ha ett litet kort för att öppna. Eller ska vi ha en liten keyfob och då lägger vi den på NFC-chippet här. Så vi kan lägga mobilen, vi kan lägga kortet och vi kan lägga vår lilla keyfob. Keyfoben i sig, den funkar som mobilen om vi så vill. Att kommer vi nära så öppnas den upp automatiskt. Att jämföra och köra dessa två bilar kommer bli intressant nu. För att det finns ju lite olika varianter. Jag har en med adaptiv fjädring i X60 P10. Medans du, Johan, du har ju luftfjädring på din XC60. Det stämmer. Det är luft i de där. Jag måste säga att jag trivs ju i den här cockpitkänslan. Det gör jag. Och jag saknar ju den här Orrefors kristallväxelväljaren. Den är ju mer liksom... i fokus på den här bilen än vad den är på EX60. Och jag håller med dig där, Peter. Det är trevligare faktiskt. Ja. Och jag känner ju direkt här nu på den här gruset att det är ju en Volvo-gung. Ja. Det är ju... Sen vad som är XC60 och vad som är luftfjädringen, det vet jag inte. Vad har vi den i för läge? Och just nu kör vi hybridläge och då kör den liksom på en mellaninställning. Vi kör på el helt just nu. Ja. Men min liksom erfarenhet är i alla fall att den är väldigt sömlös när den byter till bensinmotorn. Men man får ett litet brum. Det är där vi kommer märka. Liksom. Ett litet brum. Ja. Jag hade ju på mitt gamla jobb de första plug-in-hybriderna, dieselmotorerna. Ifrån Volvo då, och då var det V60 och alltså det var så här, jag tror det var gamla Skövde 5 som verkligen bara brummade till. Det var ju det som gjorde att vi lärde oss och älska det tysta i elen. Men är det någonting som du känner när du kör den här plug-in-hybriden att nu är det synd att elen försvann? Nej, det är bara på ljudet i så fall. Men å andra sidan så jag är ju inte någon motståndare till fossila motorer, utan jag ändå tycker det är lite skojigt med motorsport och fräsiga bilar. Så jag tycker ju om ljudet faktiskt ifrån den här lilla bensinspisen som sitter i. Det är ingen speciell motor, men att när du gör en omkörning och trycker plattan i mattan så får du det här lilla råmande ljudet, och jag gillar ju sånt. Ja, det kan jag avslöja att det får man inte på EX60 överhuvudtaget. Den startar alltid hybrid. Den är liksom automatiserad för att göra så. Även om jag skulle vilja att den gjorde det. Och då har vi 0-100 på... På T6 så ligger det på 5,7 sekunder säger Volvo. Och det är ju den här, en T6. Och har man då T8 så kan man komma ner till 4,9 sekunder. Och det är ju ganska bra tryck tycker jag i de här. Det är ju tack vare den elektroniska bakaxeln som man får lite bra skjuts i dem. Skulle vi växla över till Pure, som är lite grann vad namnet avslöjar, då är det helt på el som gäller nu. Bilen fortsätter att vara låg för luftmotstånd antar jag. Att det ska bli så effektivt som möjligt. Så naturligt. Ja. Det finns även då, eftersom det är luftfjädring på den här, ett offroad-läge. Det kan vi inte välja nu för vi kör lite för fort. Det är egentligen bara när man ska krypa fram på lite sämre skogsbilvägar och så. Så kan man välja offroad-läge.
Och så finns det ett tvingande AVD-läge. Bilen har ju AVD, men här kan du då tvinga att du ska ha konstant AVD-drift. Tänk att du ligger och kör landsväg, det är lite moddigt och jäkligt tråkigt på vägen. Då vill man kanske sopa i då ständig AVD. Annars så är det ju klassiskt här. Jag har förarskärmen framför mig. Och den här bilen har ju åldrats så oerhört väl. Det känns modernt. Det är ju naturligtvis att skärmen är lite den är för lite liten men, liksom. Ja. Jag tycker också det att det är ju nice och trevligt på nästa generationen. Alltså den nuvarande generationen på XC60, då är ju den här lite större. Men jag tror man får 11 tum tror jag. 10 eller 11 tum. Men då ser det ut som om man nästan har limmat på en iPad istället. Den här är ändå lite snyggare designmässigt integrerad, men den är för liten tycker jag. Slutligen i denna bilen, Bowers & Wilkins ljudsystemet. Det är trevligt även här. Ja, alltså det är en no-brainer om man tycker om att lyssna på musik. Det är så att jag är själv ganska musikintresserad, har ganska bra koll på ljud. Och av alla bilar som jag har provkört, jag har ju fått äran och åkt med i mycket bilar, Peter. När jag har varit bakom kameran och filmat dig i alla dina tester. Alltså jag har inte suttit i någon bil med ett bättre originalsystem än vad Volvo har med sitt Bowers & Wilkins. Jag har inte åkt alla bilar, jag har inte provat allt. Men av allt jag har testat, som är en hel del ändå av moderna bilar och gamla bilar, så är det outstanding tycker jag. Och vi ska nu då jämföra med EX60 istället. Här har vi ju en major skillnad mot... Alltså jag är ju van XC60, inte senaste generationen nu då, men då får man ju en skärm i porträttläge. Och den är mycket mindre och då får jag se det där. Ja. Bara det där. Nu kan jag se både vad vi har liksom direkt bakom oss men också rakt nedanför oss. Och det där är ju väldigt trevligt. Speciellt när man ska backa. Och det här gillar jag som backar mycket med släp eller med båt. Så har jag liksom koll både på omgivningen men rakt ner också om man har dragstången och sånt. Det är ju ett stort plus. Om du fortsätter backa och sen får du backa försiktigt då så vi inte... Ska vi se, vi har väl ett cykelställ som kommer här. Ja, precis. Är det nöden som kommer hoppa in? Ja, det är... Jag vet inte om den ser den. Jo. Där ja. Så ser du hur den... Ju närmare du kommer, ännu mer, så kommer den att gå ännu... Nu ser inte sensorn den där. Jo, det kanske lite. Men så ju närmare du kommer, ju mer zoomar in. Och det är en trevlig funktion. Det där är ju supercoolt. Ja. Så särskilt om du då backar in mot någon dragkrok eller någonting. Ja. Fränt! I med drive så ska vi se. Jag känner ju direkt att det är ju... Och det vi gör nu är att vi har med den mjuka fjädringen. Och det är väl bra på denna underlaget då? Ja, men jag skulle säga det, för vi har en lite så här halvknöl. Det är ju ingen dålig grusväg vi har hittat här. Men utan den är lite så här, det finns lite bulor, det finns lite hål. Och jag håller med dig, Peter. Det är signifikativa Volvo-gunget finns här. Och där kom bältessträckaren också. Och gjorde att jag slipper min dataspelshållning lite grann. Alltså jag tycker ju att XC60 är tyst. Det är så många som ger... som är liksom så här, köpa en XC60 eller en Volvo SUV. Vi kommer väl till det sen, men priset är så dyrt och det är ditten och datten. Men det är, alltså, körkänslan är ju... Det är nice att köra. Det är tyst, det är det här, du får det här omhändertagandet i en Volvo på något sätt. Ska väl inte sitta och liksom hylla allting till skyarna, men det är liksom, Volvo ska vara säkerhet och det känns ju väldigt säkert att köra den här. Tystheten, komforten, omhändertagandet är ju... Ja. Märkte du enpedalsläget där? Ja. Det är ganska... Och så kan vi ställa om det till... det behöver vi inte ens gå in där, utan vi kan gå in på och sätta på low. Och då, om du släpper nu, så märker du att det inte är riktigt samma. Nej, motar inte lika mycket liksom. Men high effect. Vi körde ju lite stereo här offline då, utanför filmens värld, för att vi kan inte, då blir det demonetiserat. Ja. Men Bowers & Wilkins på XC60, Bowers & Wilkins på EX60. Märkte du någon skillnad? Ja, jag skulle säga så här, jag tycker den är fantastisk på XC60 på alla sätt. Men i EX60 så den är faktiskt ytterligare lite bättre. Det är samma krisp tycker jag. Det är samma det här omslutande känslan av utan att ljudet spricker så kan man brassa på. Det känns som att man verkligen sitter där på konserten eller liksom så som musiken var menad att man skulle lyssna på den. Men någonting som jag tycker att utmärker sig för Bowers & Wilkins då i EX60, det är ju att det är lite mer kontroll i basen. Ytterligare lite mer kontroll i basen.
Du får det här dunket liksom ännu mer kontrollerat. Även om jag tycker att det liksom är... Man har full koll på det här läget i XC60, så är det ytterligare slipat i den här. Och det är imponerande när man liksom tycker att man har liksom koll på det redan i den bilen. Nej, det är hatten av för Bowers & Wilkins verkligen i Volvos modeller. Någonting som du inte har, varför den är för gammal. Har du överfartslarmet? Så att den säger till om du kör för snabbt. Jag har blinket. Bara blinket. Ja. På gott och ont. Jag vet att på senare modeller så kommer det här lilla blippet. Ja. Och det är ju jättebra. Och du kan stänga av det på... Vänster. Nej, utan den genvägsknappen du har längst ner under där. Ja. Där. Den. Ja. Då är det off på den. Ja, för det där är ju en grej att många vill ju stänga av liksom. Har du Pilot Assist på din bil? Så att ja. den håller sig. Yes. Ja. Och den är lite bättre i X60, men inte så bra som på vissa andra koncerner. Den är fortfarande lite sådär, när man kör kurvor så följer den inte med, utan den börjar liksom dra lite sidorörelser. Men en sak som finns på EX60 det är ju att den har ju handsensorer då. Ja. Så att du behöver inte ha det här rattrycket på stången. Nej, för det är lite jobbigt. Jag brukar faktiskt i ärlighetens namn stänga av Pilot Assist och köra på klassisk liksom väghållning på när liksom läser av linjerna. För att jag upplever i vissa lägen att den är lite tjatig och ibland känns den inte riktigt att jag törs lita på den. Nej. Ja, någonting, Peter, som jag tycker också är besläktat mellan de här modellerna, det är ju någonting som också Volvo, jag vet, de får mycket beröm för det här, men det är ju stolarna. Man sitter ju som en kung här. Ja, men man har det så bra. Det hänger ihop med det här liksom summerade omdömet att här inne så sitter man ju trevligt och skönt och säkert. Och de här stolarna med lårbensstödet, ja, det är nice. Som vi har på båda. Jag har ventilation i denna bilen här fram. Det finns ju lite olika konfigurationer där. Jag vet att på XC60, jag vet inte exakt hur det är idag, men på den här generationen som jag har, så det är ull i den där Ultimate-versionen. Ja, och då kan man inte får du inte ventilation. Nej. Och en sån här dag, när vi har på tempsensorn 30 grader ute, då är det väldigt skönt faktiskt att ha lite fläkt i häcken. Ja. Det har jag ingenting emot. Och på det så har ju du manuella ventilationsblås. Ja. Här så får vi ställa in det via det digitala. Och antingen så eller via sådana här lite genvägar. Generellt sett så har ju du mer fysiska reglage på XC60. Ja. Det är inte odelat positivt att lägga allting i skärmen. Men Volvos mycket snabba skärm på EX60 och att vi har tillgång till egentligen nästan allt vi behöver. Jag skulle vilja haft fjädringen, skulle jag vilja haft där istället. Men det får vi inte. Nu drar vi, för där nu så vill vi kanske ändra fjädringen till mjuk igen då. Man märkte direkt hur skönare det blev. Precis. Och det här tycker jag är lite trist med när man har mycket fokus kring det tekniska. Man har stora skärmar, det är jättevackert och fränt på alla sätt. Så det är många som liksom låser in en på något sätt ändå. Man skulle ju kunna få byta allt det här till liksom, men åtminstone den här raden är din, du får customisa den som du vill ha den. Och få liksom verkligen designa lite grann som man vill, som man gör på en mobil eller en surfplatta liksom. Jag måste säga att det var en härlig körning. XC60 och då en begagnad förra generationen, även om den nya bara är liksom ett annat utseende. Ja. Det känns modernare än många elbilar. Jag trivs väldigt bra med den. Jag är också väldigt imponerad över vad man har lyckats åstadkomma i EX60 utan att tappa kontakten med den liksom produktlinjen. Ja. Jag är superimponerad. Ja, vad härligt. Det kommer ju dessutom en uppdaterad XC60 framöver igen med kanske dubbelt så stort batteri. Vi vet inte exakt, lite annat utseende och så. Men den tar vi då. Nu vill jag veta, vad skulle en XC60 kosta idag om jag vill ha den så som jag vill ha den? Ja, det är lite grann hur långt är ett snöre. Så här, ska du gå och köpa en XC60 idag, så börjar priserna på 569 900 kronor. Helt basic för en laddhybrid XC60. Den som jag tror säljer allra mest idag
utförandet. Den kallas ju för Nordic Plus Black Edition. Den börjar på 619 900 och då får man ju pluspaketet och då får man lite extra lullull som interiörsbelysning, svankstödet, lite mer inställningar i stolarna, dynamiska LED-strålkastare på dem och den här då kristallväxelväljaren från Orderfors. Ja. Vill man sen kliva upp i ultrapaketet, ja då är det panoramataket, det är ljud från Harman Kardon, inte Bowers & Wilkins. Det är 30 000 kronor till för Bowers & Wilkins. Finns i kombo med lite andra olika loungepaket executive. Men bara Bowers & Wilkins, 30 000 extra. I ultrapaketet 360 graders kamera, head-up display och lite mer lullull. Och då är det bara i T6-konfiguration som är lilla bensinmotorn. Vill man ha den lite kraftigare bensinmotorn så är det 50 000 till. Så ja, det sticker lätt iväg. Det gör ju det. För när Volvo pratar om priset för EX60 så sa de att det skulle inte kosta mer än var en XC60 gjorde motsvarande. Men det där är ju lite, för det beror på vad man jämför med när det kommer motoreffekt och så vidare. Så jämför man ju naturligtvis med den större varianten. Men P6 av EX60 P6 Plus heter den. Då börjar den på 690 000. För det finns nämligen ingen core-varianter av EX60. De har liksom inte lanserat den ännu. Det kommer ju komma naturligtvis. Och då är det ganska högt grundutrustat. Vill vi ha den fyrhjulsdrivna P10-varianten, ja men då är det 40 000 kronor upp. Vill vi då ha Ultra och det vi får där, det är faktiskt Bowers & Wilkins. Vi har panoramatak i alla varianter, men i Ultra-varianten så har vi det så vi kan ställa in att det blir mer solidt. De kallar det elektrokromst. Vi har lite sån här, den här kristallgrejen. Vi har ventilerade säten. Vi har lite andra fälgar och lite annat så lullull som du säger. Då är det 80 000 upp. Om vi vill ha P10 Ultra, då är det 810 000. Och ja, jämför man med den här plug-in-hybriden så börjar det bli lite pengar. Men för vad man får i elbil så är det, tror jag, den som är mest prisvärda faktiskt. Sen om vi vill ha styrassistenten, vi vill ha fetare fälgar, vi vill ha dragkrok och vi vill ha en annan kulör. Den här gröna kostar exempelvis 10 000 extra. Då hamnar vi på 860 000 för den EX60 som jag hade valt i alla fall. Så det blir lite mer inköpspris. Men givet då att vi faktiskt kör på el och då blir det ändå lite billigare. För den här är ju det sämsta utav två världar. Eller det bästa utav två världar. Lite grann av vad man har för körstil och hur din vardag ser ut. Gör man mycket korta sträckor så är en laddhybrid inte alls tokigt. Nej, för då är vi nere på ladd i elområde 3 och 4 på ungefär 2-3 kronor per mil. Ja. Om du bara kör på ren el. Sen vill den hoppa igång ibland och köra lite bensinare för den vill hålla igång och underhålla. Men det är så minimalt liksom. Och sen har du då den här tryggheten i att när du ska dra iväg långt. På de här semestrarna, på de här resorna där laddinfrastrukturen inte är perfekt ännu. Ja, men då är du trygg i att du har bensinarna och bra räckvidd. Men den blir ju också ett dåligt val tycker jag. Lite grann så som Sveriges system ser ut idag. Där det här är en självklar tjänstebil. Där många företag köper den baserat på miljöpremier och skatter och så vidare. Sen brukas inte bilen med batteriet överhuvudtaget utan man bara tankar den och kör den bara med bensin. Då är den inte ett bra alternativ för då finns det ju bättre fossila bilar för dem skulle jag säga. Men det premieras ju inte på det sättet. Ja, precis. Så vi var i alla fall i att vi vet vad de kostar att köpa. Sen finns det ju leasingkampanj och så vidare. Om vi bara kör mest på bensin, ja, men då är vi uppe på 12, 13, 14 kronor per mil. Sen oljepriserna går ju upp och ner också. Ja. Och kan vi ladda då båda hemma, ja, men då är det 2-3 kronor per mil. Kanske 4 lite beroende på hur vi laddar, om vi följer spotpris och så vidare. EX60 den har ju fördelen att den har så lång räckvidd. Vi kommer väldigt långt. Den funkar att köra med även om det är lite glest med infrastrukturen. Men då helt plötsligt är vi uppe på helt andra milkostnader. Då är vi uppe i 10-11 kronor. Så mycket när det handlar om att få ekonomi i det här. Så EX60
Det blir nog den kanske inte blir i alla fall billigare, men den blir inte dyrare i totalkostnad när vi kan ladda hemma. Men om vi måste ladda på vägen, då blir den oftast dyrare. Sen är det ju 3 års garanti. Du har 2 års garanti om du köper ny. Det är service varannat år. Det är varje år. Sånt ska man inte heller glömma, för det är en jäkla viktig puck som jag tycker att man förbiser när man räknar på totalen. TCO:n i det här liksom. För det är den som är intressant, som du säger där med att den här ska ändå servas årligen och det är inte billigt. Nu senast helt vanlig liten service på Volvo i Linköping, det är ju liksom en 5-6 tusen. Ja. Så är det. Shoutout till Volvo i Linköping. Ja. Vi är klara här med denna jämförelsen. Kommentera gärna era egna åsikter. Ni ser en hel recension av denna bilen på min YouTube-kanal. Medans du har ett annat att säga om din XC60 på din YouTube-kanal. En lite rolig, vad var det? 5 saker du hatar med den. Jag älskar den här bilen i mångt och mycket, men visst finns det saker som jag hatar med den också. Där kan man faktiskt titta in lite närmare. Eller lite andra tips och tricks där det gäller allt ifrån bilar och fiske och båtar och sånt där med. Jajamensan. Så med det, ge en tumme upp till oss båda. Prenumerera om ni inte redan gör det, så hörs vi och syns vi. Hej! Hej! Och vill du synas på Peter SS kanal så klickar du på den här kontaktlänken här nedan. Det här inslaget presenteras i samarbete med Laddbox-killarna. Helhetslösningar för laddning av elbilen och energilagring till villan, i bostadsrättsföreningen och på företaget. Alltid med transparenta priser, egna certifierade elektriker och kort installationstid. Du hittar din laddbox på laddboxkillarna.se. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager.